Hej hej och välkomna till min kanal. Idag kör vi lite GTA. Tänkte testa de nya Dance Mode hos Ralle. Alltså idag. Hur det här går. Spännande. Se. Se vad det handlar om det här. Jag vet inte riktigt vad man ska göra på det här. Snart reda på. Komsi. Sist jag körde GTA, jag hade glömt bort hur man laddade om. Då märks att det är ett tag sedan man körde GTA. Han har inga granater. Gud vad lite liv jag har. Det verkar som att jag ska försöka hålla det här eller någonting. Eller något liknande. Oh ja. Ska vi se, jag tror det hände någonting. Det.
Ja, jag hör dig. Jag ser det på kart. Där kommer det. Stod och vet du, siktade in på dig. Med sniper. Vad hände där? Ja, tiden gick ut kanske. Jag det gjorde han. 8000 var rätt så bra ändå. Och så har du tog ju två ronder nu. Man klagar inte i alla fall. Nej. Jag tänker som om man skulle vara lite om man skulle vara fler. Hur det skulle vara. Trading place. Nu byter jag kläder. Där stod det. Då vet jag vart du är. Ja. Nej. Nej! Jag vill ha andra vapen här. Det här vapnet tycker jag inte om. Det finns inte ens vapen som jag kan plocka upp här. Jag plockade upp ett special carbine precis. Ja, den tycker jag om. Ja, jag vet. Jag tror jag ska använda den istället på den här. Var du på taket? Jajamän. Kom se. Kom se. Jättelite liv. Jag på det här klippet om vi hinner med en till sen här. Vore kul om vi kan få med två utav de här. Du hade jättelite liv kvar väl? Oh ja. Jag är nere på rött. Men inte längre. Nej, man kan inte använda snacks här heller så. Yeah.
vad lite liv jag har. Ja. Yeah. My god. Räcker typ med ett litet skott så är jag död. Det tycker vi inte om. Nej! Yes. Åh, det här var inte bra. Det är lite nervigt detta. Oh no, nej. Jag tror jag kommer vinna det här. Ja, det tror jag med. Nej, jag har en bra tjocka. Man borde kunna få andra kläder, det var inte så snygga kläder. Nej. Oj, 22,5 fick jag. Ja, jag fick bara 8. Ja, jag fick 22,5 sammanlagt. Mm. Det var inte dåligt. Ändå. Nej. Finns det några andra sådana här banor när jag är nya? Ja. Två till fanns det. Vi kan testa. Och 2000 RP, det var inte så pjokigt heller. Där har vi tvåan i alla fall. Ja. Den där med dumpen, det är trean. Ja. Det är synd att man inte kan köpa lager lokal på privat server. Ja, det är lite. Det är lite konstigt. Man vill inte köra på public. Nej. Med tanke på hur många hackers och moddar det finns. Ja. Man vill inte bli money-droppad eller? Nej. Det känns det som att man har klart ut hela spelet. Då är jag redo. Yes. Oh, du, jag ska attackera dig först. Ja. Och jag ska. Du är säkert uppe på taket. Såg det alldeles nyss. Nej. Yes. Det var jag inte beredd på. Fan. Skit också. Där har vi snacken, så. Det värsta är att du har ju sniper nu också. Var? Mm. Ja, jag hittar inget bra ställe att gömma mig.
Och där var det. Komsi, komsi. Nej! Yes! Genom glaset också. Oh, där sprang du. Nej, nej, nej. Där såg jag ditt namn. Känner på mig att du kommer nog vinna det här. Ja, jag ska... Jag måste in att ta body armor här borta. Yes. Jag har den där MG. Du vet det där vapnet. Åh, jävlar vad bra det. Värsta, du står ju säkert och siktar mot mig nu. Oj, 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 oj. Ej! Oj. Det där gick inte bra. Nu går det inte bra alls. Nej, jag har kanske 30 sekunder på. Oh, nu ser inte jag dig. Nej. Jag bara att skjuter här på lastbil. Där såg jag. Det... Det där gick inte bra. Inte bra alls. Det gick bra. 8000. Men hur kunde du få 21 eller 22000 på förra? Du fick... Ja, det var ju... Ja... Fick det sammanlagt, men det blir inte ihop ändå. 8 gånger 8 blir ju inte mycket. 8 plus 8 blir ju 16, då måste det ha varit 16 000. Ja. Det där var lite konstigt att jag fick så mycket. Jag såg dig. Jag tog knappt ditt huvud. Ja. Så det har varit en ren chansning bara. Åh, kan inte de där vapnena spåna nu? När man kan. Vart är du? Där. Där.
som är det värsta med snipern, att det går så segt när han siktar in och ska följa efter. Det hänger inte snipern riktigt med. Nej! Jag har ju lite liv ju. Nej! Åh, tog jag dig. Det var... Åh. Ja, nu fick jag upp det där vapnet igen. Det ska jag göra. Oj, jag hade glömt att jag var sniper. Nej, den. Kom se. Nej. Jag springer rätt in bara. Den här banan var inte... Nej, känner jag. Nu har jag ingen sniper eller så. Burak var kanske lite roligare. Tur att det inte är heavy snipe. Ja, du stod där. Ja. Oh, jag trodde du stod i Jems husväggen eller någonting. Ja, det här vapnet kan man den spåna på vägen, detta vapen. Knogarna ska jag inte ha. Det gör ingen nytta. Nej. Inte slösa upp alla skott. Nej, jag ser inte. Nej! Jag har 54 skott kvar. Nej, jag har ju andra. Jag kan inte bara ruscha, för då dödar du mig. Nu står det 1-1. Fick jag bara... Ja, jag fick 22 500. Jag fick bara 8 000. Ja. Yeah. Så det... Tror vi får... Avrunda det här klippet så att det inte blir alldeles för långt. Så vi får... höras i nästa klipp. Får se om det blir Minecraft eller om det blir GTA. Det får vi se. Så hörs vi, och glöm inte tumma upp, kommentera, och inte prenumerera, så prenumerera jättegärna. Så hörs vi i nästa klipp. Hej då, ha det bra.